ska vi upp och kolla på bilbesiktningen. Det ja. Är ju så jobbigt. Ja, men det har ju blivit så att de här nya besiktningsreglerna för bilar har gjort det lättare att slinka igenom kontroller trots att bilen spottar ut en massa miljöfarliga utsläpp. Är det så? Ja, verkligen. Är det så, Marcus Noterius? Ja, precis. Det är det vi ska se här nu helt enkelt. Jag ska få lite hjälp här. Det var tanken att jag skulle göra det. Nej, okej. Det är bättre. Du gör det där. Ja, här sätter, vad är det du gör nu för något? Sätter på en avgasslang så att vi inte ska få in en massa avgaser i hallen. Det är ju bra, ja. Ja, det är jättebra. Men du, om vi tar det först. Ja. Vad säger du om de här så att säga mildare reglerna? Alltså att helt enkelt att bilarna får spotta ut sig mer avgaser. Mm. Alltså jag tycker det är lite konstigt med tanke på att vi har... Alltså vi ska ha miljötänk idag. Så har de dragit... Vi får ju alltså... Hur ska man säga då? Ja. Mildare krav alltså. Mildare krav, att man... ja, precis. Ja. Så bilar som har haft ett hårdare krav på avgasreningen idag, de har ju, eller förut då, från fram till den 20 maj, de har ju fått en lättare avgaskrav idag. Ja, och det här är ett politiskt beslut. Ja. Men ni är lite fundersamma. Vi är ju fundersamma, är vi ju. Ja, ja. Så är det ju. Okej, för det här det är en viktig del av bilkontrollen. Ja, det tycker jag absolut. Ja, visst. Ska man tänka miljö... Riktigt så är det ju faktiskt det. Ja. Vi går runt här och tittar. Nu kan vi följa med här. Just det, nu startar ni bilen här. Ja. Vad är det som händer nu? Nu startar du bilen och då mäter ni här då. Mäter vi avgaserna på den här. Ja, och vart syns det då? Det syns på displayen där borta. Hur snabbt ser vi det? Ser vi det snart? Det ska vi se alldeles strax. Vi ska bara slå över mätaren. Ja, vi kan gå bort till displayen och kolla. Om vi får något utslag helt enkelt här. På den displayen där. Kan du säga någonting om siffrorna? CO-halten längst upp till vänster nu då? Ja, 0,05 där. Ja, precis. Det är ju jättebra. Det är bra? Superbra. Det är jättebra. Okej. Okay. Och den här bilen får ju ha 0,3. Ja. Har du CO- eller HC-halten då, som är till vänster, den tar vi också på tomgången. Ja. Den är max 100. Okej. Okay. Och den låg på 0,36 tror jag eller någonting nu. Nu gasar han ju. Vi mäter även på varv. Då mäter vi CO-halten igen. Okay. Och då får den vara 0,2. Och den där ligger på 0, så det är jättebra. Ja. Sen har vi ett landavärde här. Och det är ju bränsleluftblandningen. På den här vet jag inte om det är 1,09. Ja, det är mycket siffror nu. Ja, det är mycket siffror. Ja, men du, vi tar det här också. Det här med att besikta allmänt. Ja. Väldigt ångestladdat för många, eller hur? Ja, det är det. Hur märker ni det? Mycket folk som kommer in och alltså man kommer in och är lite nervös och så, och det är nästan som att gå till en läkare eller tandläkare. Ja, det jag har hört, så det är nästan värre än att gå till gynekologen, va. Fast sådana här gånger är vi inte. Precis, ni är inte så farliga. Nej, alltså, vi bits inte. Nej, och det är ju bra kontroll av bilen. Ja, vi vill ju bara att ni ska vara säkra på vägen, så är det ju. Ja. Jättebra, tiden går fort när vi ska prata om mycket. Vi kommer tillbaka här och nu får du lite information där. Vi kommer tillbaka om en stund. Då ska vi prata lite mer om de värsta sakerna kunderna gör för att försöka dölja felen på bilarna. Det kanske du har gjort, Steffa, tidigare, vad vet jag. Yes. Har du målat över liksom rosten med... Nej, men man försöker dra en rolig historia just när de och nosar på rostställena. Det värsta jag hade med en sån här begagnad Folka en gång med cab med dubbla balkar. Då gick besiktningsmannen under, körde upp tummen så här och så tittade på mig i ögonen och gick så här. Var rost i hela balken. Det var ju lite bra att han upptäckte det. Så kan man också se det. Jag tror att de själva skulle välja att se det så. Bilprovningen i Östersund. Marcus Noterius lovade att dela med sig lite grann av de trick alla nervösa bilbesiktande bilägare har för att lura besiktningsgubbarna. Vad gör du själv där, Marcus? Ja, jag går på djupet här nu kring bilbesiktningen. Jag står faktiskt här under en bil här då, som de har hissat upp här och ska testa. Nu har den gått igenom en test först, det här vi pratade om tidigare med det här med CO-halten, alltså utsläppen helt enkelt, avgaserna. Nu ska vi testa helt enkelt styrning ungefär, va, eller? Ja, precis. Styrningen ska vi prova. Ja, och jag ska få testa. Ja, nu ska vi prova. Vill du köra... Spindelleder? Ja, tack. Det vill jag göra. Håller i den där. Ja. Och så använder du den där knappen där uppe och den knappen där nere. Så växlar du fingrarna mellan. Det, vad händer om jag gör fel? Den går till sönder. Nej då. Bra. Okej. Okay. Då trycker jag där. Ja. Det händer ingenting. Sådär, ja. Så, ja. Och så använder
använder du lampan och lyser på den här spindeln. Jaha, ser just om den är glatt till exempel. Men det här blir för svårt för en man med simultankapacitet. Man både ska trycka här och lysa. Ja, just det. Kolla nu. Ja. Vad är det man testar här då? Den där kollar du spindellederna med nu då. Och spindelled, det har med styrning att göra? Nej, det håller i däcket på undersidan. Så att inte, om den där är väldigt glapp så får du liksom en liten... man säger då. Alltså, skulle den där gå sönder helt och hållet, då tappar du hjulet. Okej, okay, det är ja. Så pass ja, så är det. Så det här är en viktig test. Mm, det är en jätteviktig test. Tack så mycket, jag tror du sköter det där bättre än mig. Men du, ja. Generellt då, ja. vi kan gå ut här och prata lite om de vanligaste felen, de vanligaste anmärkningarna, vad är det? De vanligaste anmärkningarna är lampor, halvljus till exempel. Och det är lamporna fram då du pratar om. Ja, precis. De sitter ju här. Vi kan gå och kika på dem. Vi kan gå fram där och titta. Problemet är att nu är bilen så högt upp. Ja, men de lamporna som... Ja, Pelle kommer sänka ner den nu så kommer vi se hur det ser ut. Vi sänker ner bilen så där ja, så vi når. Ja. Halvljuslamporna då? Mm. Det är ju de här. Ja. Och det är ju strålkastare som munsman, ja. Säger man ju också. De felar? De kan fela ibland. Mm. Och det kan ju vara bra, för det är ju lite tråkigt att möta en motorcykel, tror man, fast det är en bil. Precis, på det är vägen, viktigt. Det är jättejobbigt. Sen går vi runt här. Sen pratar du också om däcken, som hans, din kollega står och håller på med. Vi kollar ju även däcken, mönsterdjupet, 1,6 mm är ju kravet på däck. Just det. Är det? Och hur kan man kolla det här själv då? Vi pratade om att man använde mynt tidigare, men då har man inte så mycket mynt. Nej, precis. Slitagevarning. Nu är det så svårt. Här sitter den. Oj. Så det är djupare där och där. Men här är det grundare. Och där ligger det på 1,6 och det är minimum. Men de rekommenderar ju vinterdäcken. Och efter 1 december ska de vara 3 mm. Hur ser de här däcken ut? Bra, ser bra ut faktiskt. Och bilägaren har vi här borta faktiskt, Lisbeth. Däcken ser bra ut. Vad bra. Ja. Jättebra. Tror du att bilen går igenom? Jag hoppas det. Jag hoppas det. Brukar den gå igenom? Ja, den har aldrig felat någon gång. Okay. Ja. Är det du som ser till eller får du hjälp att hålla bilen i bra skick? Nej, men alltså, det här är så bra bil som sköter sig själv. Underbart. Ja. Underbart att höra. Tack så mycket. Slutligen, ja. Lite dråpliga sådär. Vad gör folk för att försöka lura er att den här bilen är bra, men när det egentligen är fel på den? Ja, vi har ju haft de som har varit in, fått ombesiktning på bromsslang till exempel. Och de har provat att tejpa bromsslangen med eltejp. Tejpat? Ja, de har tejpat. Det är ju inte så himla bra. Men så lätt är det inte att lura. Nej, det är ju inte det. Det syns ju ganska väl. Men sluta luras och det här är en bra kontroll för att ja, din bil ska vara säker. Ja, absolut. Vi vill ju ha säkra bilar på vägen. Så är det ju. Mm. Det är väl ett bra slutord? Ja. Säkra bilar på vägen och säkra förare. Men man blir ju säkrare om man har en säker bil. Det är en bra förutsättning. Ja, men så är det ju. Absolut. Vi fortsätter våra kontroller här. Jag kryper väl under igen och så lämnar vi tillbaka till Jenny och Steffo då. Tack så mycket, Mark. Får han nu godkänna sitt eget protokoll så att säga? Det tror jag inte. Ja. Det blir problem.